Det är mäktigt hur musik verkligen kan etsa sig fast i platser. Och albumet Till mina älskade och älskare är väldigt mycket Stockholm för mig. Ja, inte för att låtarna utspelar sig där. Handlingsmässigt så är de faktiskt utspridda över hela landet, precis som mina gamla romanser. Men det var i Stockholm jag skrev klart musiken och spelade in den. Och det blev en väldigt viktig tid för mig. Allt började på Karlavägen, hemma hos min farfar. Och där hade jag min första riktiga skrivarlia. Och sen i kvarteren omkring fanns flera av de studios där albumet tog form. Gömda innanför massiva träportar och hemliga gångar genom soprum. Och det är fint att tänka på, tycker jag. Hur alla gator är fyllda av musik. Bokstavligt talat.